i en tid som idag, där vi inte längre har säkerhet att Europa lever i fred och frihet, behöver vi en organisation som Pan-Europa som visar att det finns olika människor och organisationer från hela kontinenten som kan arbeta ihop. Det är därför att för att visa detta går jag till jubileumskongressen i Wien i höstas.